Hej och välkomna till vår informationsmöte, fördjupning nummer tre. Inför vår öppenutlysning Klimatneutrala städer 2030 3.0, våg 3. Så det är jätteroligt att ni är här idag. Jag har haft redan två andra informationsmöten då, och det är många intressanta frågor. Vi kunde fördjupa oss i Viable Cities, om vår förändringsteori. Varför jobbar vi som vi jobbar? Vad är det som vi gör tillsammans med städer? Och vi återkommer ju förstås också till frågorna vad gäller utlysningen. Och idag ska vi fördjupa oss lite i frågor om vad är omställningskartan? Hur tror vi tillsammans med är städer då, så hur förändringen ska ske då, och hur vår utlysning bygger på det som vi kallar för omställningskarta. Så det är jätteroligt att ha er här idag när det är redan det tredje samtalet. Så jag ger ju Åsa, kan du ta lead nu från nu då och leda vårt samtal idag? Absolut. Tack så mycket, Olga. Det här är agendan för idag. Jag kommer att göra en kort dragning om Viable Cities. Det kan vara någon som inte har varit med tidigare. För er som känner att det här är gammal skåpmat så får ni helt enkelt stå ut med det. Jag kommer också att kort presentera en omställningskarta, vägledning för den lokala omställningsprocessen som vi har tagit fram i samarbete med våra internationella partners inom missionen Klimatneutrala städer 2030 på EU-nivå, som vi tror kan vara värdefull för er att ta del av. Och sen så kommer min kollega Patrik Rydén att kort berätta om utlysningen igen. Sen kommer vi att erbjuda er tematiska samtal i olika rum efter era behov och önskemål, men det kommer vi tillbaka till formen för alldeles, alldeles snart. Mer info om utlysningen finns ju på vår webbplats och då kan man använda antingen den här länken som ni ser, eller så kan man använda den här lilla QR-koden med sin smartphone. Vi har som Olga nämnde haft tre fördjupande informationsmöten efter vårt inledande informationsmöte den 19 mars kring Viable Cities och kring implementering och uppskalning. Och idag är alltså det sista av dessa tre. Kort om Viable Cities då. Vi är ett strategiskt innovationsprogram, ett utav 17 som finns i Sverige. Och vår programperiod löper från 2017 till 2030. Vi arbetar baserat på en missionsdriven ansats utifrån missionen Klimatneutrala städer 2030 med ett gott liv för alla inom planetens gränser. Vårt program finansieras gemensamt av Energimyndigheten, Vinnova och Formas, där Energimyndigheten är ansvarig handläggande myndighet. Detta är detsamma för samtliga strategiska innovationsprogram. Värdorganisationen för Viable Cities är KTH och programteamet består av människor från KTH, RISE, Lunds universitet och Stockholm Environment Institute. Missionen är Nordstjärnan i allt som vi gör i vårt program, alltså Klimatneutrala städer 2030 med ett gott liv för alla inom planetens gränser. Det är det här som är den stora djärva målsättningen som är grunden för hela vårt arbete. Och vårt perspektiv är ett brett hållbarhetsperspektiv där det inte enbart handlar om att minska utsläppen av klimatgaser till ingenting, men också att se till, och framför allt att se till, att vi får ett gott liv för alla inom planetens gränser. Syftet med en missionsdriven ansats är att engagera många krafter från
alla delar av samhället. Det som vi har arbetat med i väldigt hög grad är att utforma tillsammans med de intressenter som har varit medverkande i vårt program och våra satsningar, nya former för governance, alltså innovation inom governance. Hur leder och styr vi omställningen tillsammans? Hur bygger vi förmåga till ökad förmåga till omställning? Och där har vi tagit fram någonting vi kallar för klimatkontrakt, och en del av detta är så kallade klimatinvesteringsplaner som handlar om hur vi driver den här processen långsiktigt. Vi startade upp den här satsningen klimatneutrala städer 2030-2019. Det var då 9 städer som medverkade i den satsningen i en första utlysning i konkurrens liknande den som vi nu har öppen. 2021 utvidgades denna till 23 städer och ambitionen är alltså under detta år att utveckla denna ytterligare. Vi kallar det här för våg 1, våg 2 och våg 3. Allt detta syftar till att understödja en snabbare lokal omställningsresa. En omställningsprocess ända fram till 2030 som stöds av det som vi kallar för klimatkontrakt 2030. Och det handlar alltså om mobilisering av aktörer från olika delar av samhället, från den lokala nivån till den internationella nivån. Man kan säga att den här resan och klimatkontraktet innefattar 3 delar. Det handlar om klimatmål, vilka ambitionerna i linje med visionen. Hur kan man bygga en omställningsarena av aktörer som driver en omställning? Hur kan man skapa ett omställningsteam med utgångspunkt i kommunen för att katalysera denna resa? Och hur kan man över tid bygga en allt starkare gemensam omställningsförmåga? Den andra delen handlar om en klimatfärdplan. Vad är det då utifrån de här ambitionerna, utifrån de här åtagandena som man faktiskt behöver göra för att komma i mål med de ambitionerna? Vilka åtgärder krävs? Och det här handlar om en portfölj av insatser av olika slag som sammantaget bidrar till omställningen. Den tredje delen handlar om klimatinvesteringsplan. Hur investerar vi oss in i en klimatneutral och hållbar framtid? Vilka investeringar behöver göras? Vilka är det som behöver investera? Vi vet att kommunen i sig självt inte kan stå för mer än kanske en 8-20% eller någonting sånt där, beror på lite grann hur det ser ut. Så att det handlar också om investeringar såväl inom den kommunala verksamheten som utom den kommunala verksamheten. Såväl privata investeringar som civilsamhällesinvesteringar och så vidare. Och det handlar också om att synliggöra och tydliggöra mer vinster av klimatomställning som till exempel hälsa, konkurrenskraft och annat. Vi har arbetat med den här missionsdrivna ansatsen sedan 2018 och därmed varit pionjärer för detta som kallas för en missionsdriven ansats. Och i det arbete som vi har gjort kring missionen om klimatneutrala städer 2030 så har vi inspirerat såväl EU-kommissionen som Spanien som har ett syskonprogram som liknar vårt och även Ukraina och ett antal ytterligare länder. Och tillsammans så mobiliserar vi i hela Europa med missionen om klimatneutrala städer 2030 som gemensam nordstjärna. Vi accelererar gemensamt lärande för att bygga förmåga till snabbare omställning tillsammans. Sen nämnde jag den här omställningskartan som är en del i det arbete som vi har gjort internationellt. Och det här är inte liksom någon silver bullet, men det är en intressant konceptualisering skulle jag säga för att liksom försöka förstå vad är det som behöver pågå för att man ska kunna gå i mål med en sån här lokal omställningsresa som ska kunna gå snabbare och bli mer kraftfull. Och då har vi en illustration som visar vad det här handlar om, som ser ut så här. Den har alltså tagits fram inom ramen för Net Zero Cities, som är ett stort
en stor plattform för missionen om klimatneutrala städer 2030 på europeisk nivå, där Viable Cities finns med. Och i mitten här så ser man att det handlar, syftet med det hela handlar ju om missionen som ytterst syftar till en rättvis klimatomställning. Och det handlar om att aktivera ett inkluderande ekosystem för förändring, den här omställningsarenan. Se till att man får ombord de som kan vara med och driva och se till att detta händer. Sen finns det en process som man kan följa och den är inte linjär även om den ser ut så. Så att det kan vara så att man hoppar emellan de här stegen och att man loopar i olika faser fram och tillbaka där. Sen har vi då ett klimatkontrakt med klimatåtaganden, handlingsplaner och investeringsplaner som är ryggraden i hela den processen. Och det första steget i processen, även om den inte är linjär återigen, handlar om att bygga ett starkt mandat. Och det här gör man ju över tid och återkommer till hela tiden. Det handlar också om att förstå systemet. Var finns de stora utsläppen? Var finns de stora vinsterna i att ställa om för att skapa ökad hållbarhet? Och hur kan vi åstadkomma detta? Att tillsammans med de aktörer som mobiliseras i den här processen samskapa en portfölj av insatser som kan åstadkomma detta sammantaget. Sen handlar det självklart om att vidta de här åtgärderna och se till att detta blir verkstad. Det handlar också om att lära och reflektera och se till att använda det för att bygga ett starkt mandat och förstå systemet och samskapa en portfölj och vidta åtgärder. Och inte minst så handlar det om att se till att de nya tillvägagångssätt, de nya lösningar, de nya systemförändringar blir det nya normala. Att de införs på bred front och förändrar hur samhället fungerar så att vi kan få en klimatneutral hållbar framtid. Det här var i korthet det här konceptet med en omställningskarta. För leda en lokal omställningsresa. Jag lämnar över till dig Patrik som får berätta lite kort om utlysningen. Tack så mycket Åsa. Det kommer nu bli lite kortfattad information om själva utlysningen. Vi hade för några veckor sedan, 19 mars, höll vi ett lite längre informationsmöte kring själva utlysningen. Den finns inspelad och den hittar ni även på Viable Cities hemsida. Där finns all information samlad och den här inspelningen. Vi kan ta nästa bild. Och precis som Åsa var inne på här tidigare så är detta den tredje vågen i vår flaggskeppssatsning Klimatneutrala städer 2030. Första vågen lanserades redan 2019 och blev 9 stycken städer och deras konsortier som vi arbetade med. 2021 kom andra vågen, då blev vi 23 städer och nu är det alltså tredje vågen. Och i denna utlysning så öppnar vi då upp för städer och deras konsortier som vill vara föregångare i arbetet i att snabba på omställningen till att bli klimatneutrala 2030. Det finns i princip två vägar in, dels då som nya pionjärstäder eller som pionjärstäder och tvillingstäder. Det finns mer information i det, på den här länken som också Sandra skickade med i chatten. Vi kan ta nästa bild. Kort om några deadlines här. Den öppnade utlysningen alltså 6 mars öppnades den och sista dagen för ansökan är den 5 juni. Beslut kommer att fattas via Energimyndighetens system och det är också Energimyndighetens system ni använder för att lämna in ansökningarna. Och vi har fått ett besked att november kommer beskeden att komma och den 1 december räknar vi med att projekten startar. Och det viktiga här är att alla projekten startar samtidigt och sedan avslutas de då 31 oktober 2027 om det går enligt plan. Vi kan ta nästa bild. Konsultationsmöte är någonting jag vill slå ett slag för. Det har varit väldigt uppskattat tidigare också. Vid det här tillfället så har ni då möjlighet att träffa oss på ett webbmöte, några i programteamet, för att ställa era frågor eller för att diskutera lite
lite möjliga vägar för er framåt i ert ansökningsarbete. Och det viktiga här är att det blir en timmes möte, ungefär 45 minuter till 60 minuter brukar vi ta de här mötena. Och det viktiga här är att det är den koordinerande parten, alltså kommunen, som bokar in det här mötet. Och sedan får ni jättegärna ha med er andra parter in i det här, eller andra delar av konsortiet in i själva diskussionen. Men att det är kommunen som hanterar själva begäran om att få till en konsultation. Så skicka ett mejl till den här webbadressen ni ser, utlysning@vibecities.se. Vi kan ta nästa bild. Det är även samma webbadress eller mejladress som om ni har frågor. På den här länken som Sandra skickade i chatten finns också vanligt ställda frågor, en Q&A. Så att även där hittar ni lite vanliga svar, eller vanliga frågor och svar på dessa. Har ni frågor om själva ansökningsförfarande, tekniska frågor och så vidare, så är det bäst att vända sig till Energimyndigheten. Det är antingen Emina eller Anton Lank som ni ser deras mejladress och kontaktuppgifter.